God morgon! Hejsan! Vi ska prata om elektricitet. Och nu ska jag säga var elektricitet kommer ifrån. Och jo, elektricitet kommer från till exempel solkraftverk och vattenverk och vindverk. Men vad är elektricitet? Jo, det är atomer och elektroner som åker åt samma håll och då skapas elektricitet. Elektriska saker använder vi hela tiden. Typ, som i skolan använder man oftast smartboard eller iPad eller en dator. Batterier är något man kan ha, till exempel i kontroller, iPads eller datorer och så vidare. Men saker som har batterier använder man oftast, eller då laddar man dem eller byter batterier på dem. Det jag må berätta henne är att till exempel elledningar går av och all ström i ett hus slash villa slash lägenhet försvinner. Lampor, de fungerar så här. Om de går ju bara runt och runt och runt så här. Vi säger så här om, till min kära kollega. Om jag klämmer i hans hand, då kommer han bara klämma tillbaka till Nemo. Så klämmer du till mig. Så går den bara runt och runt och runt hela tiden. Fast jättesnabbt. Men hade jag släppt så här. Och så klämmer jag. Och sen så kommer det inte komma till mig. Då kommer det släckas. Så det är typ så de fungerar. Fast det är typ så här. Ja. Och sen har man ju kommit på något sätt så här. Med lampknappar. Så här, bara kommer koppla ur. Så här. Men hej då. Tjenare, hoppas att ni gillade den här filmen som Nemo, Valle och Oliver gjorde. Och ha en bra dag. Hej då. Dö din jävla skitsak och hoppas att du dör en smärtsam död, din 3-åriga jävel.